Nu är det bara 5 låttakare efter i Jörskvälde. Och hur är det att kappas mot hinnon som du känner så väl? Det har ångat följt som en kapping alltid. Det var tydligt så snett att jag skulle stanna i här till senast vid Jesper. Jag ångat i kappas mot Jesper närgant. Vi tar hjälp kvar när akkurat som Remy säger att vi tar väl liksom en dag 3 inte som har hjälp kvar när stolar kvar när och sånt. Det var bara akkurat att ja, så det allt det som jag ser han vänjer vid till sanchen som han sang gör och det som han ser med vänjer vid till sanchen som jag sang gör. Det var snett och det skulle förmodligen kvar nörarna. Soulshock säger jag att det var tufft kväll och Rickard fantastiskt väl som bonddama och det säger Remy är nu att det var hattarpunkt i tunnen framförslån och hej du vant att akkurat i Jörskvälde skulle du inte vanta bort. Så först vill jag säga att mitt mål helt från början är och detta var åren jag visste att finalen skulle vara i Parsina. Ta var Big Band nog mitt mål att släppa här till att jag har alltid följt att det var min chans. Men jag ända som här i Vandabelsen det var chockerande. Och särskilt att vi skulle stanna där så här Jesper. Det var ja, men det kan inte beskrivas hur kärlt det är, men det är alltid chockerande. Och han sagt för kämrar till vi är så goda för annan nu. Och ta vara vid man blir bättre och bättre vid annan till alltså ju längre man kommer in i kappingarna och till ju bättre vid värda så är det här är det alltså jag folk stannar i Vandabelsen. Då var det en känsla på en löta och en evium till och för tankar hej du i hött någon mente så bor jag efter avgörande till Remy. Att jag skulle vakna dagen efter och få bli bombarderad med mails om vad jag skulle när jag skulle sminka när jag skulle till filmsupptöker och när alltså att man inte kör planen och att bli kasta runt här och där alltså det knappt var man känner passion av det längre och det så han det att eventet med vi och så folk gråta folk som tar på dagar som hålla horarna från kort öron och arrangemang tar gråta att ut i pressrum och gråta det var pura svagt. Pura svagt. Och tog att äsna själv. Jag tog det bra där.